Vi ska titta lite grann på något som vi kallar för kosinussatsen. Och vi börjar med att härleda kosinussatsen. Vi har, och den har man också som ett verktyg för att kunna räkna fram vinklar och längder i olika trianglar. Så det blir ytterligare ett verktyg att lägga till det vi har tidigare. Vi tittar på en triangel, den ser ut så här. A, B, C är vinklarna, tillhörande sidor B, C och A. Om vi skulle göra så att vi tar och ritar upp den här lite större och så drar vi en liten, drar vi en linje mellan toppen på triangeln och ner till botten så att det bildar två rätvinkliga trianglar. I och med att vi har gjort det till två rätvinkliga trianglar så kommer vi kunna teckna höjden H på två olika sätt. Om vi säger att hela den här sidan är P, eller är C, det ser vi i den lilla triangeln, och så döper vi den här sidan till P, då måste den lilla sidan här borta vara C minus P. Vi tecknar nu den här höjden på två olika sätt. Och det gör vi med Pythagoras sats. Vi tittar på den vänstra triangeln här först. Då måste hypotenusan i den i kvadrat är lika med höjden i kvadrat plus den andra sidan i kvadrat. Det vill säga vi har då P i kvadrat plus H i kvadrat är lika med B i kvadrat. Så det är ett sätt att teckna höjden i triangeln. Om vi nu tar och tecknar höjden i triangeln med den andra lilla triangeln så kommer vi då få H i kvadrat plus C minus P. C minus P i kvadrat, det är den sidan, är lika med A i kvadrat, för det är hypotenusan i den triangeln. Om vi tänker oss att vi tar och i den här första ekvationen så löser vi ut H i kvadrat. H i kvadrat är lika med B minus P, eller B i kvadrat minus P i kvadrat. Det betyder att vi kan sätta in H, eller B i kvadrat minus P i kvadrat på H:s plats i andra ekvationen. Så vi gör det. Det vill säga, då får vi följande. Vi får B i kvadrat minus P i kvadrat. Och vi ser här att den här, här står det alltså H i kvadrat. Den här parentesen kan vi utveckla med kvadreringsregeln. Så vi gör det i det här fallet också. Då har vi C i kvadrat. Och så har vi 2 gånger C gånger minus P. Det blir minus 2C gånger P. Och sen slutligen får vi då plus P i kvadrat plus P i kvadrat. Och allt det här ska vara lika med A i kvadrat. Vad ser vi här nu i det här ledet? Jo, om vi tittar på vad som är gemensamt i vänsterledet så ser vi P i kvadrat. Det står minus där och vi har plus där, så de kan vi stryka mot varandra. De går bort helt enkelt. Vad får vi kvar då? Jo, vi får kvar då att B i kvadrat plus C i kvadrat minus 2 gånger C gånger P är lika med A i kvadrat. Nu är det så att det är bara P som vi har tillfört som en hjälpvariabel kan vi säga när vi försöker ta reda på kosinussatsen. Så frågan är om vi kan uttrycka längden P på något sätt med vinkeln A och B. Och det kan vi naturligtvis eftersom vi ser att det är en rätvinklig triangel. Så ser vi också att P här, den måste vara lika med kosinus för B gånger kosinus för vinkeln A. Eftersom kosinus för vinkeln A är lika med närliggande genom hypotenusan. P genom B. Därför kan vi då lösa ut P som kosinus för A gånger B.
Vi går tillbaka till det här uttrycket. Vi kan därför byta ut p mot b gånger cosinus för a. Vi ser då följande att vi får b i kvadrat plus c i kvadrat minus 2 gånger c gånger b gånger cosinus för a är lika med a i kvadrat. Det här uttrycket som är här, det kallas för cosinussatsen. Och vad säger det då? Jo, om vi tittar i triangeln här uppe så säger det att om vi har den här vinkeln A, vi känner vinkeln, eller vi känner längden C och vi känner längden B, alltså de två närliggande sidorna i triangeln. Då ser vi att vi får B där, vi har C här, 2 gånger B gånger C gånger cosinus för A, det är lika stort, det talet är lika stort då som kvadraten av den motstående sidan. Vi ska ta ett exempel på det alldeles strax. Vi har här ett exempel på där vi använder oss av cosinussatsen. Den ser ut på följande sätt. Det tog vi fram alldeles nyss. Vi antar att vi har en triangel som ser ut så här. Den har sidorna 12, 23 och 32. Där vi känner alltså ingen vinkel i den här triangeln. Det betyder att om vi tittar på cosinussatsen så ser vi vinkeln A här. Det är vinkeln A. B och det här är då längden A. Det här kan vi kalla för längden B. Och det här kan vi kalla för längden C. Det vi vill göra är att räkna ut vinkeln A här. Och om vi tittar på hur cosinussatsen ser ut här nu då, så ser vi att om vi känner den längden på den motstående sidan i förhållande till vinkeln A, den är 32. Vi känner också C och B som är de närliggande längderna, B där och C där. Och vi ser att vi har C och B där också. Det betyder att vi kan ta reda på vad cosinus för vinkeln A är. Det betyder också att vi kan ta reda på hur stor vinkeln A är. Så vi gör det i den här triangeln. Vi sätter in värden helt enkelt på cosinussatsens olika platser här då. Så B i kvadrat är 23. Det vill säga vi skriver då 23. Oj. 23 i kvadrat plus C i kvadrat som är 12 plus 12 i kvadrat minus 2 gånger B är C som var 12. 12 gånger B som var 23. Gånger cosinus för A som är vinkeln vi vill ta reda på. Och det är lika med då 32 i kvadrat. 32 i kvadrat. Okej. Det betyder att här har vi bara en enda okänd och det är cosinus för vinkeln A. Så vi löser ut det första vi gör. Cosinus för A löser vi ut. Vi har då, vi kan väl göra på följande sätt att vi tar, vi ser att här står det minus 2 gånger 12 gånger 23 gånger cosinus A och här står det 32 i kvadrat. Vi kan ta bort 32 från högersidan. Måste vi ta bort det därifrån och så måste vi lägga till hela det här, den faktorn eller den termen på från vänstersidan och då lägger vi till den på högersidan också. Det betyder att vi kan skriva om det här uttrycket som 23 i kvadrat plus 12 i kvadrat minus 32 där då blir i kvadrat, då blir minus 32 här i kvadrat. Och vi lägger till hela det här på vänstersidan. Måste vi lägga till det på högersidan. Så då får vi 2 gånger 12 gånger 23 gånger cosinus för A. På högersidan. Okej, det är cosinus för A vi söker. Vi ser att det står en massa faktorer framför. Cosinus för A är bara
tal, så det är en faktor. Det vill säga att vi kan dela hela högersidan med 2, 12 och 23. Så då får vi att cosinus för a måste vara 23 i kvadrat plus 12 i kvadrat minus 32 i kvadrat genom 2 gånger 12 gånger 23. Man kan naturligtvis skriva ut de här i en siffra, räkna ut dem och räkna ut det där och dela med, men jag vill visa på när vi låter dem vara kvar. Vi räknar nu ut vad det här blir, det vill säga cosinus för a är lika med, då får vi slå det här på räknaren för det kan jag inte, 23 i kvadrat plus 12 i kvadrat minus 32 i kvadrat genom 2 gånger 12 gånger 23. Det är minus 0,63. Vi kan ta 63 i 6 där. Okej. Så slår vi in då vad a är. Så är det cos minus invers. Cos minus 1. 0, minus 0,636. Det vill säga a är då cos invers 129 grader. 129 grader. Det vill säga att våran vinkel A här är 129 grader. Vi kan ju titta på det i enhetscirkeln också. Verkar det stämma? Vi ska ha vilken vinkel ger oss minus 0,636. Cosinus var i x-axeln, 0,6 är ungefär här. Vi går upp till våran rand och vi drar en linje ut dit. Det vill säga vi får den här vinkeln där. Och här uppe är det 90. Ja, det ser ut att stämma som är ungefär 129 grader då, som vi räknar ut här. Så svaret i den här uppgiften där är att A är lika med 129 grader. Man kan även använda cosinusatsen till att ta reda på en längd naturligtvis. Men då får man ställa upp den. Då är problemställningen lite annorlunda. Men lycka till med cosinusatsen.